Det var 15 av dem. Åh, oh, Jesus. Jort! Snap. Oh, de har 6 stycken också. Vågar vi ens göra något eller borde vi fly? En av dem går att CC med märk omedelbart. Ja, jag CC själv. Och två av dem går att CC med fysiska grejer på en gång. Jag försöker göra klippning bra som bekryptrare. De som har ingen physical. Ja, men den här jäveln har high ground. Så, två ut ur lekan. Nice. Snö. Just det, allting är magi, lol. Ja, det är som att ta... potion, sånt typ en magic armor potion. Och sen kanske flytta dig till de bättre plats. Eller bara spara 2 AP. En courage, så det är magi. Det är magi, hela min rooster är svart. Jag har ingen magic. Ingen magic armor pot. Det var ju det. Eller? Tydligen inte. Jag har ingen. Wow. Kan jag ha den där buffen som ger dig physical armor i förberedande syfte? Nej, magic sa jag ju. Ja, just det. Det är med. Vill du med rooster svart? Ja. Det enda är det bara sänka den här jäveln. Spara jag 2 då, se vad som händer. Hela i alla fall. Va? Hela i med en pott. Eller din. 650, jag har en liten pott, 290. Jag kan ta den istället. Istället för den stora. Överhealing. Flyttar man dit eller? Nej, jag stannar. Det är vad jag ska hitta på då. Ni skulle på hjälp där uppe ju, men... Ja, det är ganska fint side uppe. Tända eld på oljan kanske. Är det så smart? Ja, det är nog detsamma. Det var om den är i vägen för dig. Får jag kan finna också driva upp på den här nå jag i sådana fall. Det är nog så mycket physical. Ska jag på antingen Tova här eller den som är knockad fortfarande. Norrbart repeat. Vi får gå fram så kan du gå resten av sträckan. Eller om du går först och sen hoppar. Nej, jag går inte days. Hoppa först. Så, tänd för det här nu. Ja, kan nog... Nej.
Vi kan slå ut dem här. Jag knockar den här. Bra tänkt. Hon skulle nog inte ha slått dig. Nej, men jag hade hellre hoppats på att en sån möjlighet hade funnits. Det kan jag inte säga att jag hade hoppats på. Jag har också Earthquake om vi ska hälsa det. Eller är det onödigt? Spara gärna den, så kan locka båda de som saknar fysken. Oh, bra tänkt! Jag vet inte bara. Låts fast en av mig. Ja, men då är hon CC-ade två turer, så det är fantastiskt ändå. Det känns som pengar. Fungerar ju ut med en loss utan fisk. Vad tror du händer? Det är nog bra. Det är fina. Jouch! Du la shackles på fel fina. En bugg. Åh, rip. Shackle of pain blir blockad av physical. Jag är frozen, lol. Och jag är snart död. Det kan jag fixa. Frågan är bara med vad. Jag har bara en frostscroll, men det är lika bra att köra dem. Har du ingen fire grenade? Vad hände? Jo, det har jag, men... Frost eller visste jag det? Ja, det var det. Fire grenade kostar ju 2 AP, så... Jag tänkte att vi behöver alla AP vi har just nu. Oh, Exodus fixade en knullsmack. Jep, jag har väldigt lite liv kvar. Det kan man säga för den där misshandeln. Vad fan hände ens? Jag hann inte heller se vad som hände för det så snabbt. Jag tog som fan skada. Oh, knock den här då! Ja, jag har bara 6 stycken, men det här är i fighten som jag behöver använda dem. Åh oh, nej! Jag kan inte skriva det där på min tur. Eller om det är stilskörat. Vänta, just jag gör bort det något kanske. Du kan nog göra det nu, Tommy, för linka någon morning person. Åh, bra idé. Jag älskar att gå upp tidigt på morgonen. Jag förstår inte hur folk kan tycka om det. Jag gör bara för att jag jobbar. Nej, jag är inte heller. Men... Nej, jag gör bara för att man måste. Ja. Ah. Jag kan lägga det där uppe vid Cloud-pjäsen. Kan jag göra. Beroende vart du vill vara. Vart vill du vara den, homo? Yeah! Att knocka klar på PC kan vara bra. Jag skulle satsa stålarna på det. Men kör, det är ju... Det är väl bättre. Ta något sånt där uppe, det vore ju asbra. Ta och klar det. Den här, ja det här lär ju... 350, det lär jag gå igenom. Det blir bra det där. Det blir asbra där uppe. Så mycket jag kan jobba den.
Bond twist. Varför gjorde du det? Därför att... Du är knockad. Och att jag ville det. Okej. Okay. Ja, han är rätt där. Det var definitivt värt det. I vanliga fall hade du förlorat alla dina fyra AP och troligtvis dött innan du hade fått agera. Nu har du fyra AP som du kan använda för att bland annat hela upp dig. Jag kunde använda en infektion på en tova. Bättre att knocka dem där, tror jag. Okay. Kan du få... Ja, då kan du få två stycken. Får se nu. Den där Thorn Dancer kommer nog att wrecka honom. Kanske play dead. Och Tree Warden också där, uff. Jag har inte play dead. Jo. Var då? Nej, inte vet jag. Du var andad. Var någonstans? Okej, det var konstigt. Varför hade den försvunnit från baren där jag brukar höra annars? Kan bli så när man ändrar utseende med den här masken. Det förklarar saken i alla fall. Så. Och du är tummare då att vi klarar oss då för helvete. Ja, det här blir en intressant fight. Cripple, ja, okej. Okay. Precis. Ja. Den gjorde inte så mycket damage ändå. För mig spelar ingen roll, jag är ändå still och så. Jag tror att det är väl lite okej då. Ska Felix hjälpa till att försöka slå bort den här fiskaren? Det kanske den gör. Se upp dit för du skulle ta bort den där ju. Ja. Ska du se sedan? Ja. Jag måste få bort den fiskaren först. Ja, det är det du ska göra. Ja, det vore bra för den har sin mycket handsman. Kommer göra mycket damage därifrån. Så! Nej, gör du lite mer damage? Ja, jag är död. Ja, det kan jag återuppliva sig när det är min tur. Nej, det blir jag innan. Jag bara tänker på att ditt uppdrag är så ut den här klangpersen är mer prio. Fan, jag har varit fokuserad den här gången. Vad tror du är bäst för dig, Rushet? Jag var dåligt positionerad också. Ja, helt ärligt, det var du tyvärr. Men du gjorde vad du kunde. Vad mer kan man göra? Jag kan CC två av dem. Så får du pressa istället, Linkan. Yes! Åh, utmärkt. Det var ju bättre läge där. Sen lär jag behöva buffa upp mig med någonting. Har jag en potion of nimble tumble eller något sånt så skulle det passa bra. ...10% poison resist. Det duger väl. Det blir 20% eftersom jag har 5 star diner också. Vad vill du vara? Den här Thorn Dancer har inte kört sin tur än, så vi måste passa oss för den. Kanske bättre göra en wait, va? Jag kommer bli fokuserad. Vi har inte 5 star, eller morning. Ja, har du rätt i. Ska du reja? Ja, gör det. Så precis i turen så är det för att köra, ja. Yes. Det lejar du också, Erik. Okej. Okay. Annars kommer den där Thorn Dancern spetsa dig. Det har du rätt i. Aha.
Ja, du dog inte i alla fall. Deflecting. Det var den jag var rädd för. Så vad föreslås för min del? Jag vinner till vad du väljer. Vilket liv har jag? Du måste hälla upp det, antingen genom potions eller att göra skada. Jag har contamination som kan skada era höger med omgivning, men jag vet inte om ni blir träffade, så får se nu. Oh, impalement kan jag på typ två av dem. Eller ska jag göra ett runt om dig, Ratchet, som en, och har jag tre av dem i samma härva. Det kommer tyvärr inte krippla någon, förutom mig. Okay. Men... contamination till en början, alltså... Du borde göra skala på två av dem då. Och få tillbaka lite liv därför. Ja, jag gör det. Så det låter okej för mig. Oh, skönt. Kanske borde du ta en Bone Widow. Och så länge du kan hela upp dig med ett sista AP. Vad sa du? Så länge du kan hela upp dig med någon mer AP sen. Det är vad jag kommer göra. Vem borde jag välja? Jag tror på dig. Kollegorna där uppe hos dig, kan ni göra? Yes, sir. Se... kan vi lägga med... kanske... Kanske här? Ja! Yes, så att det är där du pingar sist. Yes, do it! Och sen Tom, jag tar en consumer boss på det här. Ja, får bli snabb. Så. Just det, det är tåg också. First thing first. Uff, den satt fint. Sucker Puncher, Cloud Piercing kanske? Annars kan jag knocka den igen. Nice. Okej, den är där. Vad är härnäst? Är den? Muppisen. Tova. Linkan borde knocka Tova också. Jag finns där man ner och jag fick göra. Ni behöver nog en bubbla där uppe. Det var... Vilken hade jag? Det var inte den... Det var... Var det den här? Var det den här? Så... Kör mina vingar, kommer jag bort från de här? Det vore nice.
Link, tror du kan knocka båda de där casters som är bredvid Erik Spindel? Kolla på ett. För i så fall behöver jag inte knocka någon av dem. De där två kan jag knocka, så får jag Phoenix Diva liksom hit eller något. Ja, just det, du har fått tillbaka den eftersom du röstades. Toppen! Så det är väl det. Ja, då kan jag fokusera på lite andra grejer. Jag kan nog CC våra tre Warden och Wildstalker. Ja, ah, nice. Vill du att jag drar ner tre Wardens? Akta deflecting. Ah, okej. Okay. Jag kommer pippa den annars. Får se, jag svag mot någonting. Vatten gör normal skada. Om jag skjuter en vattenpil på marken här, tar hon skada då? Just det, vi måste gå tillbaka till Hänak, ja. Fuck her up att level 13. Innan vi blir överlevlad. Vi är 13,5. Så efter det här ska vi gå till Hänak. Sure. Jag testar väl det här. Hallå! Ja, det där kunde jag ta. Rakt upp i ansiktet. Jag gjorde en wet åt dig också. Oof. Windstalken med. Oh my. Oh my. Då hoppar jag ner då. Ja, gör det. Du spelar in det här, Erik. För om vi lyckas med det här så blir det legendariskt. Ja, det hoppas jag att vi gör. Thorn dansen dör nog av poison. Jag satsar så. Ja, det gör de garanterat. Jag kan börja med hennes också. Skulle du kunna ta på oss och strike på och sänka ner de här lite? Tre vardag och sådana. Jag vet inte om jag kan ta dem andra på något sätt. Utan att spela upp shit hos. Men sannolikt infected på... Du kan ju kasta en fossestrap på den här jäveln. Kan jag börja frysa den här. Ja, bra idé. Hur mycket AP har du? 2 AP, jag funderar på vad som är bäst att välja. Jag kan bara ta en vanlig beskrit och sånt. Och så bara en sån kajsa kan som blöder. Då får jag mer liv.
Om du har kvar impalement skulle du kunna lägga dem på de där två, tror jag. Jag ser ingen eld i närheten. Akta elden bara. Du kan knocka dem igen, va, Link? Tror det var. Ja, Bertrand Graham har jag. Ah, nice. Ja. Ricochet. Kanske få båda. Jag tror hon kommer skjuta när det är bärs från rummen. Det blir värt det. Ja, helt klart värt. Ja, det var kul om hon hade gått ner. High ground. Fått high ground på henne. Där kom den. Jag gjort, ja. Men jag tycker det var så värt att man ska slå på den? Eller ska, kommer den dö på annat ja, sätt? Ja, slå på. Hamra på. Ja, eller ja. Alltså ingen anledning till vad man ska göra det. Precis lagom med skada där. Den där når jag tyvärr inte där borta. Du bara sparar AP då. Ja, det är inte logiskt. Sparar oss på AP då. Ja, jag så. Nej, du frös Cloud PC:n för att den susade tillbaka. Mm, nice. Det var genialt. Jag sköt ett skott på marken och sen kom det tillbaka och sen, nice. Det där var POG alltså. Yeah. Jag har inte planerat dem än. Jag kommer nog inte behöva den. Fast det intressanta var, Martin, att jag siktar inte på skölden. Jag siktar på marken, men ändå så studsar den tillbaka. Bra att veta. Ja, det var likadant med min vattenpil. Hmm. Ja, det kan vara bra info vatten. Så splash damage skickar den också tillbaka, konstigt nog. Hmm. Ja, bra att veta. Hej, hej. Klarar mig. Yeah! Han gjorde ändå skaplig skada på dem. Det gjorde du definitivt. Jag knallar dit bort. Bara smaka Tova i ansiktet. Jag ser cripple. Ja, ah, missa. Ah. Bara en. Så länge du gjorde skada och inte missar sagan är jag nöjd. Förlåtningsvis så rör hon på sig så får ni
opportunity attack. Ja. Nej, ja. Helt efterbliven alltså. Åh nej. Jäkla easy call. Det där gick emot mig istället. Oh shit. Bouncer shield. Ja, det låter bra. Jag kan ta ut henne med oss lite sår. Låt mig lägga en till eller två på henne istället. Eller ja. Jag har nog klart i så fall. För allt annat jag har i där. Det är bara det är staven som... Jag har skadat honom. Ja, du kan sluta nu förresten. Ingen dålig armor. Det där kan behövas. Tänkte gärna på en cloud piercer också, men jag räknade fel. Man låter den agera. Hade kunnat ta en till knockdown arrow, men jag tror vi har det här nu. Gå ner din kärring! Yeah. Vad äpple och sen god, Martin. Om vad var gott? Äpplejuicen som du drack. Var den god? Ja. Oh. Ah. Det. Var den mustig och god? Ja, precis. Den njöt jag av. Du bara nom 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 nom. Nej, jag missar skit. Vi ska inte missa, sorry. Är du så otrevlig när Linkan? Yes, yes, sorry. Jag missar igen. Det var dåligt. Du. Jaja. Yes, yes. Överraska oss. Okej. Okay. Gubben Noah, har du något ull? Hej! Oh jävlar vad den var saftig! Tog inte ens sett en sån saftig hel alltså. Puff. Jävlar, jag dödade den där tree warden outright. Ja. Yeah.
jag se om jag kunde ha mig upp där du var. Akvet, jag kunde så lite. Jag kan inte bara gå upp den. Det står att can't reach. Som en blob. Blobben gjorde det så bra. Jag kan inte göra något med den förutom att ta på sig den här smällan. Men jag tyckte att det var intressant att pröva. Och samtidigt var hon för sig att gå ner måste hon ta en svinna. Hon kampar ju här. Au! Lol. Nice. Pogchamp. Pogchamp. Mm. Men släng en heal på mig då, Martin. En clank kan jag se ut på den här wildstalken. Ge mig en heal då, Martin. Nice. Det här är i alla fall GG nu. Det här tar vi nog. Varför jag knälla upp eller något? Ja, jo, jag kan hoppa upp. Annars har vi det här. Ja, kom upp du. Sorry. Men jag kan åka. Nice. Så. Fucking pogchamp.se alltså. Ba-ba-ra-ba-ba. Ja, det här är så gott som död. Ofta en wand kan jag cripple. Fan hur det gick till man. Ny bildidé. Kör med en wand bara och späckar allt du har i single handed. Ja, stackaren blev slowad. Wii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 i
Vänta! Jag har ingen heal, Martin! Varför det? Varsågod. Jag vill se, jag ville göra en epic grej, men det behövdes inte. Jag, kolla in den här healen. Mm. Nej, det var fel heal. Det var fel heal som en dumbass gör. Bra jobbat, gott snack. Mm-hmm. Det var inte den jävla dumbass, jävla horunge, fuck off, jävla tönt jävel. Ja, du har i alla fall halva livet kvar. Den här tänkte jag. Kolla på det här. Åh! Oh. Nice. Den där alltså, uff! Ja. Grymt, kört allihop! Yeah. Den är på.